Gå in nu, gubbar. Gubbar. Nu kommer en bil här som att det blir påköpt. Nej, men nu tänkte vi väl gå bort till en klippa som tydligen skulle ha en riktigt schysst utsikt. Så på tal om utforskare, det är det vi ska göra. LHCs SHL-lag har anlänt till Gotland för årets träningsläger. För backen Max Lindroth är det första gången i livet som han besöker ön, känd för sin vackra natur. Det är väl ganska svårt att suga in den här miljön. Den är ju extremt trevlig. Så jag har ju inte varit här och utforskat tidigare, så det är verkligen riktigt coolt att se här uppe. Det är sjuka vyer, så det är riktigt trevligt att vara här. Lika positiv som han är till naturen är han till att åka iväg på ett 5 dagars träningsläger för att svetsa samman gruppen inför den kommande SHL-säsongen. Framförallt är det ju grymt kul att komma iväg med grabbarna och få göra något annorlunda. Det är ju inte alltid man gör såna här grejer, så det är riktigt kul. Sen lite träning på det och även en match. Men det känns som att vi har ett fullspäckat schema och alla grejer är roliga. Men det kommer ju varandra såklart närmare. Som idag, lite teambuilding-aktivitet. Man får ju snacka med varandra och kommunicera hela tiden och hjälpa varandra. Då blir det att man kommer närmare. Så det är ett ypperligt sätt att inte bara träna utan även få umgås på egen tid och hitta på grejer tillsammans. Efter det första träningspasset under vistelsen på Gotland väntade en annorlunda aktivitet som gick i gotländsk anda. Spelarna fick nämligen prova på en del av de grenar som utgör de gutniska lekarna. Ja, det var annorlunda. Det var ingenting man hade gjort tidigare. Det kändes nästan som att vi gjorde någon gotländsk friidrott där. Så det var kul. Alltid kul att testa på nya grejer. Några riktigt jobbiga grejer och några lite annorlunda grejer som man inte behövde använda så mycket fysiska grejer. Men det är annorlunda, men vad roligt. Max går in på sin tredje SHL-säsong och är, som han själv uttrycker det, redo för att ta ett större ansvar. Och med det också hantera de ökade förväntningarna. Jag vill ju bli bättre för varje år som går. Och för att ta nästa steg så krävs det ju hårt jobb och då blir även förväntningarna högre. Så jag trivs i den miljön och jag känner mig redo att axla ett större ansvar än vad jag gjort tidigare. Vägen till där han är idag har emellertid inte varit spikrak. Det tog sina år av spel i Division 1 och Hockeyallsvenskan innan LHC gav honom möjligheten att spela i SHL. En resa som han själv har reflekterat över. Jag funderar faktiskt lite på det också själv. Att man har ju gått en lite annorlunda väg, lite krokigare väg. Inte jättekul under vissa år såklart. Man hade väl kanske hoppats att man var på något annat ställe. Men nu när man ändå sitter här och har lyckats ta en tröja i ett SHL-lag. Så det känns bara positivt att jag har gjort det. Det är en väldigt, väldigt bra erfarenhet att få ta den vägen. Man har fått lära sig att ta smällar på vägen. Och man har fått med om både medgångar och motgångar och extremt lärorikt. Så det ångrar jag inte för 5 öre. Det har varit en mognadsprocess som har inneburit ett mödosamt slit för att kunna anpassa och etablera sig i SHL-vardagen. I grund och botten så är det ju alltså extremt mycket hårt arbete utanför isen. Att lägga på sig de här extra kilorna med muskler och få in en varje dag tävlingsinstinkt tror jag var viktigt för mig. Den miljön jag har varit i tidigare har väl kanske inte riktigt varit på den nivån som det är här i Linköping. Man kommer ner, det är varje dag som gäller och du ska trycka ut ditt bästa för varje dag. Och nu känner man väl att det har blivit vardag och det är väl det som jag känner framförallt. Att där har jag tagit de kliven jag hade velat. Så nu försöker jag väl helt enkelt ta ännu större kliv hockeymässigt. Så det är väl ungefär det jag känner är de stora kliven jag har tagit. Jag vill hålla en jämn nivå under en hel säsong. Jag tycker jag var en bra bit på vägen förra året. Jag hade väl några matcher såklart som man önskar mer av. Så kommer det förmodligen alltid vara. Men att varje dag försöka komma ner och känna att jag vill att folk ska veta vad de får utav mig. Och det är det jag vill kunna bidra med. Sen självklart så vill man väl blixtra till och försöka göra det lite oväntade ibland också. Sådana har jag väl alltid varit och det är väl ingenting jag
har planerat att sluta med heller. Han får nu chansen att jobba en hel säsong med assisterande tränaren Niklas Hävelid. Och han hoppas att det ska göra att han tar sitt spel till nästa nivå. Jag tror jättemycket på det. Man fick ju chansen att jobba lite med Nicke redan förra säsongen. Och man märkte ju att han kommer med små grejer som man aldrig har tänkt på tidigare. Och det är stora grejer på rinken. Så hans tips är väldigt värdefulla. Så jag tror garanterat att han kan hjälpa mig att ta ytterligare steg i hockeyn. Alltså en bättre mentor kan du inte ha. Så är det ju liksom. Han vet exakt vad som krävs och han har tagit sig hela vägen upp. Så det är bara att lyssna och lära. Varpa, Spark Blejstre, Tem Stout och Rövkrok. Det är några av namnen på de gudniska lekarna som LHCs SHL-lag fick prova på som aktivitet under dagarna på Gotland. Skinande sol över Visby ishall när LHCs buss rullar in till match mot Oskarshamn och det med förväntan i luften. Huvudtränaren Claes Östman påminner om några saker som blir viktiga till matchen. Jag försöker att hålla det kort. Det här rummet är inte gjort för alla, så det är bara snabbt och enkelt. Så, keys för oss. Vi ska spela ett team nu som historiskt, sedan de kom upp i toppligan, har försökt att bryta ut under kontroll. A lot of short passes, a lot of passes into the middle. But it's a good chance for us to focus on getting that F1 in. Just like Eron being all over you, get all the way in. Doesn't matter from where, just straight to the puck. Put pressure on the guy with the puck. Second guy, be ready to support right away. From the boards and ready to jump in. If it goes DD, jump in with the second guy. And third guy, give me the answer. What do you do? Third, F3. Toes home, great. Turn up. Toes home. All good? Yeah, let's go. Yep.
Uppvärmningen är avklarad och det är dags för några sista påminnelser innan det är dags för nedsläpp. Sprint! First into situations, stop on loose pucks. Stop on scrum. So get those things going and then we'll move on from there. Let's go boys! Let's go, boys. LHC tar ledningen i matchen genom nyförvärvet Patrick Russell som stänker dit pucken i powerplay efter en fin framspelning av Brock Little. Därefter har LHC bud på mer mål. Första perioden präglas av mycket utvisningar och det är just under en LHC-sådan som Oskarshamn kvitterar. Det är 1-1 på tavlan när slutsignalen ljuder för den första perioden. I pausen samspråkar huvudtränare Claes Östman med sin assisterande Geron Dahlgren innan det är dags att adressera laget. First guy that goes out, make sure you go. Make sure everyone sees we're going. We haven't been beaten one-on-one yet once in these, the whole period. We're on the inside, we're on the inside. We need to get out there and we need the support to come out. When we win pucks, we have good support on the inside. If we talk and communicate, we can pop pucks into the centerman or the D-net front and try to take off. And it's fine if we make those plays. We don't want to throw pucks around the boards up to that winger that tries to get it out. Make the plays, make the plays. Okay? I den andra perioden så är det Oskarshamn som sitter i förarsätet och man tar också ledningen med 2-1 genom ytterligare ett mål i powerplay. Innan det är dags att gå ut till spel för den tredje perioden snackar LHC-spelarna ihop sig innan Sebastian Karlsson kommer med några peppande ord under de sista minuterna. Kör vi. LHC kvitterar till 2-2 i den tredje perioden genom Brock Little som påpassligt får in pucken bakom Oskarshamns Tim Joel. Glädjen blir emellertid kortvarig då Oskarshamn kort därefter återtar ledningen med 3-2. LHC försöker att få till en slutforcering men det bär dessvärre inte hela vägen fram och matchen skrivs till 3-2 till Oskarshamn. We have talked about the forecheck. We need to keep being aggressive. F1, be aggressive and hard on the puck all the time.